Hallå! Hallå! Tja! Buppidi-buppidi-buppidi-buhu! Äppidi-buppidi-buppidi-buhu! Nämen, var det kameran? Tittar vi upp i ja nu. Nej, nu ler vi lite. Ja, lite då. Hej! Ja. Prata lite. Ska vi prata lite? Oj, vad vi viftar idag. Oj, vad vi viftar idag. Vi vill ja igen. Killar vi lite på magen. Killar vi lite på magen. Au.